kommer ruttna i jorden. Alltså våra fysiska kroppar och våra, de här manifestationerna av medvetandet kommer ju ruttna. Och jag tror att bara tänka på det, att våra kroppar kommer ligga i liksom jord och det kommer ringla maskar genom våra ögonhålor. När jag tänker på det så blir jag lite så här skön och mjuk i kroppen och andra får ångest. Vi är här för att fira releasen av Nabils bok Hej syster, som kom till lite spontant när han hade varit på Malmö centralstation som så många andra svenskar och försökte hjälpa de nyanlända hösten 2015. Och han läste ett fantastiskt stycke ur boken just nu där han med hjälp av foton och sina föräldrars berättelser liksom erinrade sig litterärt hur det var att vara två gammal och sitta på Teherans busstation och tvingas lämna alla sina släktingar och vänner bakom sig. Det jag värdesätter mest av allt av 16 års träning på heltid som buddhistmunk är att jag genom meditationen och livsstilen har lärt mig att inte tro på allt jag tänker. Och så himla mycket av våra psykologiska bekymmer, sociala bekymmer uppstår ofta, tror jag, för att vi tänker oss in i hörn och tror på tankar vi har som inte gagnar oss. Så att hitta lite space och humor och skepsis kring sitt eget tankeliv och kunna välja lite vilka tankar vi följer och tror på. Så man ska inte tro på allt man tänker? Nej, det är den korta versionen. Den var bra. Men nu går jag här och är lite inspirerad av Navid, så jag tar ut svängarna och lite blir pratsam med mig. Lite som kung Midas, allt du rör blir till moln. Men om du ramlar kommer jag ramla åt samma håll. Hej kompis, det är bokmässa och 11.30 så kommer jag hålla ett seminarium om min bok Hej syster här i F2. Men nu när du kommer hit syster finns det tusentals som vi. Människor som själva har flytt, som vill hjälpa. Inte bara med jobb, bostad och mat. Det finns tusentals människor som förstår hur det är. Så ställ ner väskan. Det är okej. Okay. Det här är bara början på en berättelse om hur det är. Vi är på bokmässan och det är lördag. Klockan är 11:05. Jag tror att den stora demonstrationen utanför har påbörjats för 5 minuter sedan. Vi startade dagen på mässan med en manifestation här borta på skrivarscenen mot rasism och främlingsfientlighet och ett sätt att med våra medel, alltså med det talade ordet, med det skrivna ordet, med böcker och med berättelser och med samtal, stå upp för demokratin. Väldigt många människor, väldigt känsloladdat såklart. Jag har varit på bokmässan sedan jag var 6. För mig är det här en självklar institution, ett uttryck för demokratin, ett pågående samtal om mänskliga rättigheter, om de berättelser som inte brukar ges röst åt. Människor kommer hit och både skapar sina fantasirika världar och sina magiska garderober, och det är alltid från barnböcker och serietidningar till otroligt kraftfulla fotoutställningar och fotoböcker. Jag menar, du kan ju bara titta på den här bilden så förstår du vad bokmässan också är. Det är liksom små skärvor av människors liv, av deras öden, av deras sorger och smärtor, av flykt och våld och trauma, men också av liksom de här pikarna av tacksamhet och gemenskap och kärlek också. Det är ju inte bara ord. Någonstans så påminner bokmässan mig om att språket är magiskt. Inte bara det att vi kan skapa världar, vi kan också påverka och förflytta oss själva framåt. Det är det som är så mäktigt med böcker. Det är det som är så mäktigt med bokmässan, att här blir jag påminn om varje år att
att den kraften som finns i och mellan orden samlas ju här med tusentals människor. Det är fortfarande i våra digitala tidsålder så är boken och berättelsen så otroligt mäktig. Språket och pennan som någon slags trollstav går inte att underskatta. Och sen har jag suttit och läst högt ur Anne Franks dagbok. Det är en maratonläsning som Svenska Penn och Berättarministeriet anordnat. Fru van Dan ville spara en smörgås till sin kära son, men mannen var obeveklig. Om han inte genast ber om ursäkt får han sova uppe på loftet. Ja, han fick ju från Malmö. Ja, just det. Stämmer. Ja, bra. Vad anfallade de hade från Malmö som gick? Hej. Jag har ju hela tiden haft det här i åtanke. Det här händer också här utanför. Jag vet att jag har massa kompisar ute på den alternativa bokmässan och även ute på gatorna. Min pappa är ute och fotograferar. Hoppas att han är okej också. Men han är ju van revolutionär. Han vet ju liksom hur han ska ducka efter gatstenarna och sådär. Det har varit ett ganska så intensivt rullande schema. Samtidigt som vi vet att jag har hämtat mycket på utsidan. Så jag menar, jag har varit runt och pratat om min bok och vi har snackat flykt, vi har snackat integration. Och många av de frågor som här ute manifesteras och uttrycks på andra sätt. Vi som precis tittar in, det här är NMRs demonstration i Göteborg vid Gotia Towers. På andra sidan har vi motdemonstranterna, om ni ser polisbilarna där, och på andra sidan är motdemonstranterna. NMR har lite bilder med förbrytare, landsförbrytare, menar de. Om ni tänker det här så är vi som en cirkel instängda. Vad ska jag säga, det är full rulle. Hej. Det är full rulle och lite småsurrealistiskt. Tajt schema också, väldigt mycket känslor såklart. Både här inne och det som hände ute. Jag vet, min pappa är ute och fotar demonstrationen. Han är ju van liksom, i de sammanhangen. Men det är ändå en viss oro i kroppen. Det är ändå en viss oro och rätt mycket sorg i kroppen också. Även om jag försöker ofta vara okej med det. Jag vet inte varför, men jag försöker hantera mig själv i såna här situationer och inte bryta ihop eller inte börja gråta. Men det ligger någonting i bröstet idag. Berättelsen om flykt behövs för att flykt existerar. Och de människor som flyr idag behöver det berättas om, precis som de människor som flydde för 5 år sedan eller 10, 15, 20 eller i mitt fall 32 år sedan. De berättelserna behövs också för att det har påverkat mitt och våra liv, och vi lever här tillsammans med er och med oss. Och då är det en berättelse, då är det en del av den kollektiva berättelsen om Sverige. Jag tror inte vi kan berätta om Sverige eller leva tillsammans i Sverige utan att ha åtminstone några kapitel eller röster som pratar om flykt och hur det påverkar både de som flyr men också de som inte har flytt. Jag tror att det är oundvikligt. Och sen varför just berättelsen jämfört med löpsedeln, så tror jag att berättelsen är en möjlighet till djup och till någon slags komplex förankring. Löpsedeln ger oss en förenklad bild. Och det blir ofta, om det är bra eller dåligt, eller om det är rätt eller fel, eller om det är vi eller dem, medan
berättelsen har en möjlighet att ge oss en mångbottnad och flerlagrad bild av vad det är som har hänt. Och den är svårare att facka in i ja eller nej. Utan det är en berättelse. Den behöver inte komma fram till ett enkelt svar. Gustav Josefsson, en av mina bästa kompisar. För 8 år sedan, 2009, vi var på Drivhuset här i Göteborg. Och jag skulle få ett kontor och ett skrivbord och han skulle plocka undan sina grejer. Så att vi hade aldrig träffats. Sen man kliver in och vi börjar snacka och så säger han det. Du förresten, och du tänkt på att allt är påhittat. Ja, va? Vad fan menar du med det? Ja, men allt det du ser runt omkring det här Drivhuset, det här huset, Chalmers där borta, spårvagnarna, allt det här har varit en idé i en annan människas huvud. Den bara droppar han en onsdag eftermiddag och så går han därifrån. Och den idén påminner mig väldigt mycket om liknande idéer och upplevelser som jag hade stött på. Ni hade läst Platon, ni hade kollat på The Matrix, ni hade sett Fight Club för första gången. När jag hade stött på andra som dekonstruerade verkligheten. Så det var inte nytt för mig. Men just den meningen var ny. Och sen så slog den rot i mig. För mig så innebar den att jag ifrågasatte offerperspektivet i mitt liv. För mig innebar den att jag ifrågasatte att jag alltid måste representera invandrare. För mig gjorde den att jag ifrågasatte huruvida mitt sätt att se på mångfald och integration och etnicitet överhuvudtaget är rätt. Eller om jag ärvt en gammal bild av mina föräldrar, ärvt mina föräldrars synsätt på etnicitet och kultur och mångfald. Jag började tänka mer kritiskt. Jag började ifrågasätta mina egna gamla tankar och fundera på vad vill jag tycka istället för vad tycker jag? Om jag inte hade min bakgrund, om jag inte hade mina gamla idéer med mig, vad vore mer berikande att tro på? Vore det mer berikande att tro på att det finns avstånd mellan mig och andra människor bara för att jag är svartskalle? Vill jag fortsätta sprida den berättelsen om mig själv? Eller vill jag hitta en berättelse om kultur och etnicitet och flykt och integration som är större, som jag kan använda för att connecta med andra människor? Att allt är påhittat betyder ju såklart att väldigt mycket mer än vad du tror är möjligt. Men jag är också nyfiken på vad det är i den meningen som provocerar dig, för att jag märker att den provocerar många. Du sa, du var inne på att så här, den förminskar. Säg mer om det. Ja, jag tycker att allt är påhittat. Filosofiskt, ja. Alltså teoretiskt, ja. Men i praktiken, jag kan inte riktigt sätta fingret på vad det är. Det är som att man förminskar smärtan som vissa kan känna för att vi har lyxen att få tänka som vi är. Det tycker jag. Det jag ser i dig är samma lyx som jag har haft. Att råd att få tänka fritt. Råd att få vara lite hippie. Råd att få flumma i skogarna med kompisar. Men jag har vänner som inte haft, bott här, växt upp här och inte haft den lyxen. Så att allt är på. Jag vet inte vad jag vill säga med detta. Jag vet inte något. Jag vet bara att det kändes så jag reagerar. Och så kan inte riktigt sätta fingret på det. Mm. Och den känslan är ju spännande att följa, tycker jag. Jag vet att jag på väldigt många sätt har privilegier. Och på väldigt många sätt har jag tillträde till rum och till verktyg som många andra inte har. Jag tror att det finns rätt många tankeverktyg och rätt mycket som är tillgängligt för många av oss. När jag säger att allt är påhittat så finns det ju det. Ingen inneboende förminskning av smärta eller av upplevd sorg eller upplevt utanförskap. Och jag kan förstå att det kan uppfattas som förminskande. Jag tycker att det kan bli svårt att jämföra struggle, att det kan bli svårt att jämföra kamp. Jag kan ju inte jämföra min kamp med mina föräldrars. Jag kan ju inte heller jämföra min kamp med människor som bor i andra typer av områden i Sverige. Det är jättesvårt att lägga kamp och smärta bredvid varandra och värdera, tycker jag. Det är därför det blir så svårt för mig att säga. Vad jag än säger så låter jag som en privilegierad medelklassblatte som inte kommer ihåg hur det känns att ha det tufft. Samtidigt så har jag det tufft och jag har det ju skitjobbigt på mina nivåer och har haft det jättejobbigt. Men jag kan inte, så fort jag tar de orden i min mun så låter jag som en privilegierad person som har tappat kontakten med sin bakgrund.
Så jag kommer ju bara förlora så fort jag säger någonting om någon annan. Så att det enda jag kan göra är att säga någonting om mig. Så därför tänker jag ju inte säga till någon att deras liv skulle vara bättre om de insåg att allt är påhittat. Däremot kan jag dela med mig av mina erfarenheter och berätta om hur mitt liv förändrades när jag började fundera på att allt är påhittat. Jag satt igår och blev intervjuad om min bok. Och då var det en person som sa att ja, men det är så fint att de här berättelserna om mellanförskap och flykt kommer ut nu. För det är nytt för oss och de här berättelserna som ni pratar om är nya. Och jag vill liksom bara säga, men fan, det är inget nytt överhuvudtaget. Det här har ju pågått så länge. Vi har ju skrivit om det här i kanske 10-15 år. Det nya kanske är att ni lyssnar. Hon menar på att vår generation precis har börjat prata. Och jag menar på att det kanske är din generation som precis har börjat lyssna och ta de här berättelserna på allvar. Och att vi har fått komma in i de här rummen, i de här finrummen, vilket det fortfarande är. Bokmässan är ett finrum. Igår så var det efterfest på Konstmuseet, vi käkade ostron. Alltså, tröskeln är här uppe. Det är som att vara inuti liksom, en scen i Ruben Östlunds nya film, du vet. Vi var i den filmen igår. Vi var bland de här liksom övre medelklasskulturkoffrorna som jag älskar. Jag är också en medelklasskulturkofta. Men det betyder ju också att tröskeln är så jävla hög. Och de här berättelserna har vi pratat om i många, många år. Vi har satt ord på dem. Vi har gjort musik av dem. Vi har gjort film av dem. Jag menar Alejandro Leiva Wengers Till vår ära. Den novellsamlingen kom ut för 10 år sedan. Johannes Anjoro, Daniel Bjarsjog. Alltså, det finns ju hur många som helst som har pratat om mellanförskap. Som har pratat om den här friktionen. Den här smärtan och skavet i oss åt dubbla håll. Som någon slags flipperkula mellan våra kulturer. Och nu är det nytt för människor. Det är klart att jag blir arg också. Jag fattar att det kan kännas nytt för dig. Men det är inte för att vi är nya. Det är för att du precis har börjat lyssna. Och jag älskar dig för det. Men jag blir också ledsen. Så att det är mycket känslor på en gång. Men bara att tänka på idén om att mina tankar inte är sanna. Bara tänka på idén om att det jag hör i huvudet inte stämmer. Att ifrågasätta det jag hör i mitt huvud som en röst. Vems röst är det egentligen? Var kommer den ifrån? Låter den som mig eller låter den som min pappa? Låter den som min skammande liksom mellanstadielärare, låter den som en gamla syokonsulent, låter den som bilden som andra har av mig. Det är inte en röst, shit, det är flera röster. Vilken av dem är min? Och vem är jag mitt i allt det här? Eller finns det en massa olika versioner av mig? Att bara tänka utifrån det, att hela tiden ifrågasätta och tänka på att min hjärna gillrar fällor åt mig. Att min bakgrund håller mig i en slags stryptag i min gamla självbild. Att tänka på att allt är påhittat, att till och med tänka på att meningen alltid påhittat är påhittad. Och tänka på vilka privilegierade personer som kom på den meningen. Att tänka de här meningarna samtidigt och lägga dem på lager av varandra. Ge mig, berikar mig. Jag tror inte att min sanning är sann. Jag tror att min sanning är en bild, en illusion. Och den har jag just nu utifrån där jag står. Men utifrån där jag sitter nu så ser det här rummet ut på ett visst sätt. Det betyder inte att den här bilden av rummet är sann. För att om jag sätter mig på din stol istället, då ser jag ju bort hit. Ska du prova? Absolut. Bokstavligt talat så förändrades min vy och mitt perspektiv just nu. Och att tänka att det jag har är ett perspektiv, eller att tänka att jag ser världen utifrån mina ögon och de är färgade av mina föräldrar, landet jag lever i, de förutsättningar jag har fått. Att bara tänka på det. Att min bild av världen inte är sann. Den är inte rätt, utan det är en bild. Det tror jag är ett medvetande perspektiv. Och sen att börja tänka på, undra hur det känns att se världen utifrån andra människors perspektiv. Att växla ytterligare ett perspektiv och kunna ta andra människors glasögon på sig. Det tror jag är ytterligare ett medvetande perspektiv. Varken bättre eller sämre. Men bara att det går att växla emellan olika bilder. Du och jag sitter och pratar som om vi existerar som separerade varelser. Jag tillåter mig jättegärna att utforska de perspektiven också. Vi leker ju nu att vi är två olika varelser och att de här liksom färgerna eller hur ljuset speglas i vår ansiktsbehåring som de apor vi är, att det är mörk färg gentemot en ljus färg, att det är en skillnad. Vi har ju lekt fram kultur till exempel i mänskligheten. Och de kulturella skillnaderna har vi nu kommit överens om skapar ett avstånd mellan oss som folk. Som så ett
perspektiv är att vi alla är tentakler bara på samma jävla bläckfisk. Och din tentakel är här borta, min tentakel är här borta. Så tittar vi på varandra och bara, åh, han är inte som jag. Men våra tentakler sitter fast i samma kropp. Och jag tror att vi sitter fast i samma, kalla det för medvetande kropp eller kosmiska kollektiv. Det finns tusen ord för det. Det kan uppfattas som flummigt. Men jag tror att vi till exempel i Sverige har en extremt intellektuell och överrationaliserad diskussion om någonting som är mycket större än vad vi är. Och vi är så rädda för allt som doftar religion och spiritualitet att vi har slängt ut bebisen med barnvattnet. Så att så fort du säger kosmos, universum, så alla bara, åh, flum. Ja, men vad fan tror du att det här är? Tror du att universum är en stor hjärna? Alltså universum är så mycket, mycket mer än bara tankar och rationaliserade resonemang. Så vi måste ju också kunna prata om det ur ett spirituellt eller kosmiskt eller bortomjordsligt perspektiv. Och då blir ju såna här fåniga saker som, ditt hår är svart. Ja, okej. Okay. Spännande. Antingen så är vi kvar i det rummet och pratar om det. Eller så pratar vi i det här rummet också. Jag ser ingen motsättning i att prata först i det här rummet och sen prata i det här rummet. Men också att kunna lägga de perspektiven på varandra. Jag kan tycka att det är fattigt att bara vara kvar i identitetspolitik och kulturrelativism. När vi bor på en liten, liten spelkula mitt i ett liksom, kaotiskt mörkt universum. Jag säger inte att det inte är relevant. Jag säger att om vi bara är i det rummet så blir vi otroligt fattiga. Vi blir andefattiga. Det finns ju en teori om att vi som människor är universums sätt att betrakta sig själv. Att bara tänka den tanken istället för att stå och fundera på vilken Fast and the Furious-film ska jag välja idag. Eller vilken klocka är jag? Vilken klocka representerar mig? Jag vet inte vad jag saknar. Det jag däremot vet är att när jag stannar upp, när jag inte rör mig framåt, när jag inte konsumerar prylar eller människor eller idéer, utan när jag bara stannar till och är i tomhet, så är den tomheten och den avgrunden så drabbande att jag faller handlöst. Och jag försöker att falla handlöst regelbundet istället för att fylla det hålet med prylar, socker, sex, relationer, populärkultur, filosofi, böcker. Utan bara att vara i tomhet är ett sätt för mig att öva på att vara i kontakt med universum. Och det är skitsvårt. Jag menar, min dotter är 8 år nu. Hon kommer till mig lördag eftermiddag och säger, pappa, jag har tråkigt. Grattis. Vad fett. Fortsätt ha tråkigt en stund till och se vad som händer i tristessen. Kommer hon tillbaka efter en halvtimme. Pappa, jag har fortfarande tråkigt. Jag vet. Vänta lite till. Sen går hon iväg. Och sen blir det tyst. Och så kollar, så sitter hon i 3 timmar och pysslar och bygger och skapar och ritar och berättar. För att i det tysta, i den tomheten, så börjar hon plötsligt höra sånt som hon inte hörde innan. Och det är så fruktansvärt mäktigt. Och jag påminner henne för att jag vill bli påminn själv också. Men att kunna vara i tystnad, tristess, tomhet. Kapitalismen hatar ju det. För när vi är i tystnad, tomhet och tristess så inser vi att vi behöver inte köpa alla de här prylarna. Bara det faktum att det finns liv på en planet. Så ta den och spring med den i ett liv. Alltså bara den idén att det finns liv på en planet och att du är en levande livsform är tillräckligt mäktigt. Och sen att du dessutom kan tänka på det faktum att du är en liten apa i jeans som springer omkring och tänker på att allt är påhittat och hitta på saker tillsammans med andra människor. Fett! Gör det! Liksom. Det är ju asmäktigt. Men alltså att spåra in på att det måste finnas en mening. Och min mening är bättre än din mening. För det här gänget apor har blåa jeans och det där gänget apor har röda jeans. Och du har en konstig hatt men jag har en strut, så jag har rätt och du har fel. Det känns ju om något så fruktansvärt meningslöst. Eller så är det meningsfullt. Eller så är krig en del av det. Vad fan vet jag? Jag tror att det är väldigt förenklat att tro att det är tack vare den moderna vetenskapen. För den moderna vetenskapen är extremt anglofierad och liksom eurocentrisk. Och dessutom hypercerebral. Och väldigt, väldigt ung. Den moderna vetenskapen är baserad på framstegstanken till exempel. Att allting blir bättre och bättre. Bullshit. Allting blir inte bättre och bättre. Så att det finns otroligt mycket liksom saker som är värda att ifrågasätta med den moderna vetenskapen. Så att låt oss då använda vetenskapen som ett verktyg, inte som en blind tro. Till slut blir vetenskapen en blind tro, och vad är skillnaden då på vetenskap och religion? Och i det postmoderna
så jämför vi de här olika perspektiven och pratar om att ja, men, det här kan vara sant och det här kan också vara sant. Det här är också precis lika sant. Men samtidigt så finns det ju en skillnad på modern vetenskap. Eller om jag säger till dig att vi bor just nu i en teskittel. Nej, det gör vi inte. Jo, men bevisat inte, sant? Det blir lite Twitter-retoriken inför det amerikanska valet när Trump-sidan menar på att Hillary Clinton inte kunde bevisa att hon inte hade varit med i en pizzarelaterad bordell. Men det är ju helt befängt. Ska jag försvara mig mot det? Ja, kan du bevisa att du inte är en del av det? Nej, det kan jag inte. Okej, då har jag förlorat då, eller? Men jag tänker att de här olika världsbilderna, de här olika perspektiven, det som gör mig berikad, eller det jag tycker är dynamiskt och spännande och flerdimensionellt, är att kunna växla och se världen ur olika perspektiv. Men det är också spännande att titta på vilket perspektiv är mer funktionellt just nu. Vilket perspektiv skapar mer värde för fler människor? Vilket perspektiv gör oss rikare? Och då finns det en skillnad på perspektiv. Då finns det en skillnad på ett perspektiv som säger att tjejer inte ska gå i skolan. För det gör oss fattigare. Utifrån var jag står så gör det världen fattigare på kunskap, fattigare på rättigheter, fattigare på liv, fattigare på kärlek och lycka. Så det går att jämföra. Postmodernismen menar ju att alla perspektiv är lika värda. Jag säger, I call bullshit. Jag tror att det finns mer eller mindre värdefulla perspektiv. Och där behöver vi ha en diskussion där vi faktiskt kan prata om vad som är mer eller mindre värdefullt. Du kan ju bara titta på den här bilden så förstår du vad bokmässan också är. Det är liksom små skärvor av människors liv, av deras öden, av deras sorger och smärtor, av flykt och våld och trauma, men också av liksom de här pikarna av tacksamhet och gemenskap och kärlek också. Det är ju inte bara ord. Någonstans så påminner bokmässan mig om att språket är magiskt. Inte bara det att vi kan skapa världar, vi kan också påverka och förflytta oss själva framåt. Det är det som är så mäktigt med böcker. Det är det som är så mäktigt med bokmässan, att här blir jag påminn om varje år att den kraften som finns i och mellan orden samlas ju här med tusentals människor. Det är fortfarande i våra digitala tidsålder så är boken och berättelsen så otroligt mäktig. Språket och pennan som någon slags trollstav går inte att underskatta. Så ja, det är klart vi ska vara på bokmässan. Vi ska vara här ännu mer, speciellt i tider som dessa. Vi ska komma hit och vi ska manifestera och engagera och visa upp vår aktivism genom det talade och genom det skrivna språket, genom berättelsen. Och det är inte det rätta motståndet, utan det är ett slags motstånd. Och sen så uppstår det alternativa bokmässor och det är bojkott och det är demonstration och det är alla former av uttryck för aktivism och motstånd. Jag tror att alltihopa behövs. Jag kan prata, jag kan skriva och jag är bra på att bjuda in människor till samtal, då gör jag det. Då är det mitt sätt att manifestera min aktivism och det kommer jag fortsätta göra.